Och hjälp, Lill-Babs. Nu gäller det att hålla masken och verka vanlig. Hej, vet du var Kalles kaviar finns? Jag har en dröm att ta din hand och visa dig att Kalles ligger där och faktiskt inte här. Och lammsticken den fryser så att den nästan nyser. Ska du bjud på fika så fråga Ulf på Ica. Jag har en dröm så fråga mig.